beredda på lite spökhistoria? Då kör vi. Fotsteg i natten. Det här är historien om en liten flicka och hennes modiga storebror. Den lilla flickan ligger tryggt och skönt och sover i sin säng. Men mitt i natten vaknar flickan plötsligt till av att hon har fotsteg utanför sitt rum. Dörren till rummet står på glänt och flickan hör de mystiska fotstegen komma närmare och närmare. Hon blir allt räddare och räddare från de läskiga fotstegen. Som tur är så sover hennes storebror i samma rum. Hon väcker sin bror och berättar om det som hon har hört. Och storebror viskar att de måste gå ut och ta reda på vem det är som smyger runt mitt i sina natten. Som tur är så har storebror en ficklampa. De tar med sig ficklampan och börjar långsamt gå för att undersöka. Syskonen kommer ut till vardagsrummet. De lyser med ficklampan runt i det mörka rummet och går längre och längre in i mörkret. Plötsligt hör de en hög smäll som kommer ifrån köket. Storebror lyser med ficklampan mot dörröppningen till köket men kan inte se någon. Han säger till sin lilla syster att de måste gå in i köket för att se efter. Medan syskonen långsamt går mot köket hör de någon som smäller i köksluckorna. Dunk, dunk, dunk. Nu är syskonen skräckslagna när de med nervösa steg närmar sig köket. Men plötsligt, när de nästan är framme och har bara några få steg kvar, då slutar ficklampan att fungera. Allt blir kolsvart och syskonen kan inte se någonting alls. Och nu hör de fotstegen igen. Otäcka fotsteg som kommer närmare och närmare. Som tur är så står storebror precis in till lampknappen till köket. Han letar med handen på väggen efter lampknappen. Stegen kommer närmare och närmare. Yes! Nu har han hittat knappen och tänder lampan. Och framför syskonen står deras lillebror som har gått upp ur sängen och ner till köket. Fan var sugen på lite O'boy. Slut! Jag har inte än strick upp min läsk. Inte jag heller. Nej.